jag kan knappt räkna de här åren, men jag har varit här ofta. Jag tycker det är ganska kul och det är lite nytta med nöje. Man jobbar politiskt, men miljön här är ju helt fantastisk. Det är verkligen sommarsverige. Hur har responsen varit nu när du har gått med Alternativ för Sverige här på Gotland? Här på Gotland? Ja, det är ju framförallt torgmötena och jag upplever det som att alla lyssnar. Och det är klart, de som är här, de flesta tillhör ju ett parti eller någon förening. Så att de har ju sin åsikt klar liksom. Men tar man hänsyn till det så tycker jag det är många som lyssnar och funderar på förändringen. Du var ju ändå partiledare för Sverigedemokraterna innan Jimmy Åkesson. Vad fick dig att ta det här stora steget att gå från Sverigedemokraterna till Alternativ för Sverige? Sverigedemokraterna är ju stora och starka opinionen. Så det var ju på så vis inget lätt steg. Men för min egen del så handlar det om en fnurra på tråden med Åkesson angående säkerhetspolitiken. För ett parti som växer och blir så här stort som Sverigedemokraterna är, så det är viktigt att man håller fast vid sina kärnfrågor. Annars tappar man ju syftet med att vara stor. Och i mitt fall så var det alltså säkerhetspolitiken och specifikt och NATO-medlemskapet. Att Åkesson vill att vi ska tona ner och inte peka på så mycket att Sverigedemokraterna var mot NATO-medlemskap. Jag tyckte att det var viktigt. Därför att Socialdemokraterna var på tystna i NATO-medlemskapsfrågan. Och jag ville att SD skulle vara de som liksom stod upp. Och stod emot, i och med att alliansen nu då, alla partier är för NATO-medlemskap. Men AFS är helt emot NATO då? Vi är emot NATO-medlemskap. Vi inser naturligtvis att det finns en balans mellan Ryssland, Kina och USA. Och den balansen vill nog ingen ta bort. Och det vore väldigt bra med kärnvapennedrustning och så vidare. Och naturligtvis måste det ske lika på bägge sidor. Men Sverige och Finland, vi har ju en speciell roll. Och hade under kalla kriget då, med alliansfrihet. Det tjänar oss väl och det kan tjänas väl i framtiden. Det finns en poäng i att vi inte låter Sverige och Finland bli NATO-medlemmar. För det ska öka anspänningen i Östersjöområdet. Hur är stämningen i riksdagen med dina forna partikollegor i Sverigedemokraterna? Har ni en dialog? Vi har ingen dialog, men det är klart det här vänskapen man har med de gamla kamraterna i Sverigedemokraterna, den finns ju kvar. Så det är ju liksom mycket hjärtligt. Men dialog har vi inte haft och det är klart AFS är ganska nytt så att det är för tidigt att säga. Och det är klart Sverigedemokraterna är det parti som är mitt näst närmaste parti, mitt näst bästa parti. Så att en dialog vore naturlig, men vi har inte kommit så långt än. Vad tyckte du om Annie Lööfs tal ikväll? Ja, det sista delen av talet förstod jag inte riktigt. Hon var allmänt god där. Men det är klart i Sverige finns det människor som är i en utsatt situation vars trygghet har minskat. Som lever då i mångkulturella områden och så. Som verkligen behöver samhällets stöd. Och Annie Lööf, hon stöttar inte de svaga i samhället. De som bara får ont om trygghet. Det finns inte hon som ett stöd. Så vad är din roll i Almedalen? Min roll i Almedalen är att vara med här och vara med i debatten och kommentera och lyssna och skriva på sociala medier, skriva artiklar och så. Dessutom så följer jag ju det här med luftvärnsupphandlingen. Där det pågår en väldigt viktig diskussion. Där regeringen av någon konstig anledning har låst sig för att köpa ett amerikanskt system. Och där allianspartierna bara på att svänga. Och det specifikt för mig så är det någonting jag jobbar väldigt mycket med. Att Sverige ska köpa ett modernt luftvärnssystem. Du var ju i Moskva nyligen. Vad fick du ut av den resan? Det var mycket intressant, framförallt därför att partierna från partier som är liknande våra fanns på plats där i Moskva och vi fick ha en dialog med dem. Och det vi ser i Europa är att den politiska kartan förändras. Och i Sverige så är många ganska yrvakna, men de flesta inser nog att det som händer på kontinenten kommer även hända i Norden. Sverige är väldigt speciellt. Den politiska kartan har varit ganska oförändrad under lång tid. Men vi vet ju att det finns fyra olika allianspartier. Men så kommer det kanske inte vara i framtiden. Däremot kommer det kanske finnas flera nationalistiska partier i riksdagen. Och kartan ritas om, Sveriges behov av politik förändras. Och de här fyra allianspartierna som tävlar om att vara det godaste partiet. Den kampen förs nästan bara i riksdagens korridorer. Den berör inte människor längre. Ja, tack så mycket. Tack.